pågår dygnet runt. Och de som är ute ikväll är ute därför att det såg ut så här förra veckan. 4, 3, 2, 1. Gustav och Stefan har alla anledningar att fira i Malmö. Och nytt par ute i landet är Petra och Julia, två glada tjejer från Örebro. Ja, vi har alltså några stående på sina platser ute i landet. Och där kan man nere i det högra hörnet se att det är saker på gång i flygsektorn. Därför att det är nämligen så här, det är ju jaktfritt idag. Idag får spårhundarna inte jaga. Och då har Hasse Andersson, Kvinnaböske, varit nere och tjänat lite på en spelning i Malmö. Och kommer nu direkt till den destination där han ska börja jakten. Om bara några minuter. Ska han ut i den lilla, den stora Hasse? Ja, det kommer säkert gå bra. Har de fått in honom så kan de få ut honom. Det är en gammal god tumregel. Här har vi nya rymmare som sitter och väntar. Tobbe och Tony, Anna och Annette. Vi får se om ni kommer ut överhuvudtaget. Och Göran Persson har väl haft fullt och bra, men det har Göran Bergström också. Tjena. Göran Bergström där uppe. Tjena. På spaningssektionen. Hjälp oss. Ring, vi behöver all hjälp vi kan få. Ring ikväll. Ring så vi kan fånga rymmarparen. Tack. Är du klar? Jajamän. Han är klar där uppe, han har allting under kontroll. Och det är dags nu för två stycken legender som på 4 veckor har slagit Sverige med häpnad och som förra veckan, tack vare eller på grund av hur man ser det, Sofia Erikssons lysande spaningsarbete, åkte fast. Mina damer och herrar, Jalle och Heavy! Jag tycker att det är rätt skönt för er. Det är rätt skönt att slippa stå i en telefonkiosk på fredagen. Det är skönt. Skönare och varmare här inne. Hade ni orkat fler veckor, tror ni? Nej. Väldigt tveksam, får man säga. Jag måste säga att de här operna på slutet var något tveksamma. Ja, men det var så jävla svårt. Vi kan ingenting om opera. På torsdagen kom vi väl på att vi inte har förstått uppdraget än, så jag vet inte. Ja, men det ni gjorde en sopopera, det var lysande gjort, tycker jag. Där vet vi vad vi gör. Ja. Där vet vi exakt vad ni gjorde, ja. Jag har fått för mig att ni alltid har funderat på hur det ser ut i studion när vi har jagat er. Det är ju sammanlagt 6 veckor när jag klart att vara ute och bilarna och alltihopa som ni vann. Så att jag tänkte att ni skulle få ta plats i publiken här uppe, tränger förbi och så sätter ni er bara där och så bara sitt still och njut i värmen, så ska jag rådfråga er vid några tillfällen sen. Är det någonting som ni har att tillägga som ni vill säga nu? Nej, jag säger bara tack. Och jag ska bara säga en sak också, att ni ligger alltså etta på försäljningslistan. Ni har sålt av er skiva, som ändå den gamla, inga nya rymmar eller spårhundslåtar. Nej. Över 40 000 skivor. Va? Det här kommer göra att ni kommer dela ut era prispengar som ni är man. Det kommer ni kunna dela ut som drick som ett tag. Ni kommer bli rika på det här alltså. Det är inte skatten. Nej. Göran Persson kommer också bli rik. Men det är precis som det ska. Sätt er i publiken så ska vi ta och dra igång jakten. Tack, välkomna. Tack. Jalle och Heavy här. Är här, allt är fullbordat. Vi ska dra igång jakten. Och vi ska ju börja med de två grabbar som är ute för andra veckan. Gustav och Stefan, hej. Tjenare. Tjenare. Hej, lite gladare än senast tycker jag. Det är lite mer avspänt idag sådär. Det är sommar och sol. Sommar och sol, det är riktigt. Ja, var är ni någonstans? Välkommen till Göteborg! Grabbarna är i Göteborg. Det är ett val som många faktiskt har tagit, därför att det finns, jag tror att det är 139 telefonkiosker i Göteborg. Och då blir det ju lite svårare för den spårhund som är ute efter dem. Och i det här fallet så är det en liten skäggig terrier som är efter dem. Men innan han kommer in i bild så ska vi dra igång klockan för grabbarna. 55 minuter har den här lilla skäggig terriern på sig från nu att hitta grabbarna. Ja, vi ska nu få träffa den spårhund som klev in i det svenska folkhemmet via en öd på det där sättet, ja. Det är Kent Larsen.
Ve den som hjälper dig att hålla brasan igång, eller vad säger man. Men vad gör du, Kent? Hörru, jag dricker kaffe just nu och tar en bit renkorv till kaffe. Och det är start. Jag sitter här strax utanför Göteborg, i skogen, färdig att spana vidare. Ja, och varför denna vedeldning? Ja, det är skönt en sommarkväll som denna här nere på att sitta kring brasan och njuta. Som ni förstår så har Kent Larsen något oortodoxa spaningsmetoder. Men Kent, släpp korven, släck brasan, ta dina medhjälpare och ge dig ut och jaga. Du har alltså ungefär 54 minuter på dig från nu. Jag sticker. Jättebra. Kent, nu är det fart i Kent. Där. Lite oroväckande att han tog med sig yxan. Vi ska titta på Göran. Vi måste ha lite strategi här när det gäller Göteborg då. Du har ju varit här nere och pratat säckmetoden. Vad har vi för metod när det gäller det här nu då? Jo, det är ju så här att om vi tittar på grabbarna. Stefan och Gustav, de är fortfarande väldigt, väldigt smarta. Men det är så här att de är lite mera. De vågar riskera mycket mer, va? Och vi tror att om vi kör nu den metod som vi har tänkt. För att tuppkammen har växt ganska betydligt på dem. Okej. Och vi tror att de kan falla på eget grepp om vi kör operation tuppen. Och vi börjar i Björlanda här. Och den ser du tuppkammen här, va? Och en tuppkam till och tuppkam till. Och sen ser du här. Och förmodligen kan vi hitta dem egentligen vart som helst. Men varför inte Härlanda? Operation tuppen kommer att bli framgångsrik ikväll. Du menar att det ska likna en tupp, så att säga, själva ditt... Ser ju näbben och kammen och allting. Ja, okej, det kommer säkert att gå bra. Göran, ge dig upp till spaningsledningen så ska jag visa dem där hemma hur många telefonkiosker det finns i Göteborg. Alltså 139 stycken på ett ungefär, och de ligger utplacerade så här. Så tuppmetoden är kanske något tveksam, men ändå en metod som vi får se om den fungerar. Okej, vi ska gå till det andra paret som är ute. De har varit ute i en vecka. Det är Petra och Julia. Hej! Hej! Jaha, vadan denna utstyrsel? Ugg, jaha. Varför denna utstyrsel? Jag har klätt ut mig. Ah, dig är det inte så lätt att lura. Varför har du klätt ut dig? Så att inte Hasse ska hitta oss. Borde inte båda ha klätt ut sig då? Va? Borde inte båda ha klätt ut sig? Jo, men det har hon gjort. Ni är utklädda båda två, ja. Vi fördjupas inte mer i den diskussionen av mentalhygieniska skäl, utan bestämmer oss för att starta klockan. 55 minuter har tjejerna på sig innan det är dags här. Var är ni någonstans? Har vi inte sagt förresten. Var är ni? Ni är i... Vilda Norrköping! Vilda Norrköping, inte så långt ifrån hemtrakterna vid Lindesberg och Hallsberg där. Ni är i Norrköping och klockan drar vi igång där. Kvinnaböske Andersson. Hej Hasse, har du landat lyckligt? Jag har landat lyckligt och nu är jag på väg till min spanarbil. Vi har lite dålig kontakt med dig i headsetet, men jag ska försöka bättra på det. Jag är på väg i bilen nu och nu ska jag äntligen fånga de här tjejerna som jag har jagat hela veckan. Ja, men idag var du i Malmö och spelade lite. Va? Idag var du i Malmö och spelade lite. Ja, jag har varit och jobbat. Jag måste ju jobba också. Jag kan inte bara leka. Jag måste ju jobba. Det är alldeles riktigt. Ja. 54 minuter kvar ungefär, Hasse. Ge dig iväg och lycka till. Vi drar iväg. Hej! Göran, vi tittar lite på den metod som ni ska använda i Norrköping. Det blir lika intressant här. Vi kan ju säga också att de som vill hjälpa Göran och spaningsledningen ska då ringa 08 640 14 00. Du är i totalt behov av tips, kan man säga. Ja, det är det enda egentligen vi kan gå på, annars är vi helt körda. Ja. När det gäller taktiken för Norrköping så är det så här att Hasse har ju utmärkt sig som ett mycket speciell spårhund. Han har kört mycket på känsla och intuition. Ha? Därför så kommer vi att köra kvinnligt. Mycket kvinnligt i Norrköping. Vi kallar det för den kvinnliga metoden. Det kan bli lite virrigt. Men å andra sidan, vi kommer att börja på flygplatsen. Åka ner lite grann så här. Och ja, det viktiga är att vi satsar på trivseln. Vi gör lite avkall på effektiviteten till förmån för trivseln. Det viktiga är att det ska kännas bra.
att vi mår bra under tiden vi åker runt och att det är liksom, ja, du vet ju hur det är, va? Att alla känner att de behövs och så. Jag tror att det här kommer att bli alldeles lysande. Jag tror inte att du kommer få någon slags hedersmedlemskap i grupp 8 efter det här, men det är ändå en metod. Brudarna som rymmar par, ja, de är livsfarliga. De har chockat tidigare och ja, de är fräcka som få, jag lovar det. Ja. Därför så tar vi dem med samma metod. Men vi sparar den här kvinnliga metoden i datorn, så får vi tid sen, ska vi se hur den här kvinnliga metoden har fungerat. Det fungerar jättebra. Mjukhet och trivsel i dina slagord ikväll. Absolut. Ja, Göran, lycka till. Vi ska ta och titta lite på den färdväg som... kioskar, vi får inte glömma kioskerna. I Norrköping finns det inte lika mycket kiosker, men de är placerade på det här sättet. Här har ni, det är ungefär 43 stycken. Det hänger lite på där vilka som fungerar. Det där sköter Televerket om alldeles lysande. Då ska vi ta och titta lite på den resväg som grabbarna har valt här. Vi kan då se, de gjorde det här genidraget förra veckan som ni kanske kommer ihåg. Stockholm, och för att inte knö in sig här i Oskarshamn så tog man sig ut till Gotland och rundade Stockholm då via... olika vattenleder med häst och vattenskidor faktiskt, och tog sig då Örebro, Nässjö, Kalmar ner till Malmö. Och de här grabbarna, de tänker lite, för att ska man vara ute mycket och kommande veckor så får man ju inte skära av sina resvägar. Så den här gången har de använt en slags zigzag-metod. Ni ser Malmö-Lund upp i näsan och Ängelholm, Helsingborg, Växjö, och tagit sig via zigzag-mönstret här till Göteborg. Det där är en ganska bra väg då, därför att då ligger ju större delen av Sverige fritt om de skulle klara sig här ikväll. Deras uppdrag under den här veckan, det var ju att framföra en dansscen ur en amerikansk storfilm på ortens största disco. Och när vi nu ska se hur det gick för grabbarna under veckan så måste ni tänka på att de var ju faktiskt i Malmö och Kent startade i Stockholm. Så de hade ju ett ganska rejält försprång. Klockan är nu 10 minuter över 11 och vi sitter här i en taxi på väg från centrala Malmö. Vi är lite sena och bakfulla. Vi partajade och körde en liten show igår. Så att vi bränner av vår första taxiresa och see you on the road. Det är lördag morgon. Jag åker nu ner mot järnvägsstation. I förhoppning om att våra rymlingar har tagit tåg från Malmö upp hit till Jönköping. Ja, men vi är på väg. Fina fisken, hej! Ja, jag har just nu ringt Crazy Feet. Och mannen där... David Johnson! David Johnson, gammal känd... steppare. Svinkat. Ja, svinkat. Steppade mycket med kardemumma på 30-talet. Har sagt sig vara villig att lära oss lite sköna danssteg. Dirty dancing kanske? Ja. Kan man dansa så? Ja, det kan du fixa. Ja. Vår kille! Vågen i morgonstunden hälsar jag våren i friska natur. Läkar mig svarar och kaster i lunden. Ska du också vara med i dansen? Ja, det är båda två. Okej, bra. Men då sätter vi igång. Då sätter vi igång. Remember, left arm first. 5, 6, 7, 8. Hörni nu alla ni här nere. Var nu lite bussiga och ställa upp på spanarens sida och inte bara på rymmarnas sida. Det är ju 4:05 och det har ju börjat hetta till, va? För ungefär en timme sen så ringde det hit och det var ju span då som lyckades luska reda på lite vad vi är, va? Så att vi har maskerat oss här och vi kör lite olika stil. Du kör lite mer kids. Ja, det är kids skate-stilen, va? Ja. David där kör ju lite frasse, va? Ja, jag kör frasseluckan och jag kör sån här 80-tals spin faktiskt. Jaha, och då är herrarna. Det gäller alltså Lund ikväll, troligen Lund. Möjligen de kan åka i närheten av Lund, men det blir inga långa vägar. På väg, vet du. Nu håller vi på flyr härifrån. Och det börjar hetta till. Vi har en ganska komplicerad dans vi måste lära oss också, så att häng med. Kämpa.
Du hörde det. Det är ingen ting att gå ner. Du står nu i Stadsteatern. Du sprang in här. Det finns ingen chans att han kan sätta oss. Men han är här ute någonstans och snurrar. Det har varit en lång dag. Och inga rymmare. Hack i hel har vi varit, det vet vi. Spåren var många tydliga. Men de har lurat oss. Kapten Unbelievable! For your safety! Aktiv ungdoms crazy fristansskola. Det har varit en händelserik dag. Vi säger godnatt. Kent sitter där ute och bygger kokkaffe liksom och spanar. Men nu ligger vi här på lite sköna madrasser och ska krypa ihop. När tände ni? När tände ni? Du är helt borta. Vad går du på? Ja, grabbarna är alltså ute och gör dansuppvisningar efter amerikanska storfilmer. Jag hade tänkt mig något mer i stil med An American in Paris, men man märks att man börjar bli medelålders. Och Kent, vi pratar lite med dig. Hur går det för dig då i Göteborg? Hörru, vi är på språng in mot stans centrum. Lite försiktigt runt sig i utkanterna och sen styr vi in mot centrum. Vi ska se. Men kom igen nu alla som äger hundar. Kom igen alla som är hundar. Ut och rasta hundarna. Ut till varenda kiosk. Kom igen nu och hjälp mig ikväll. Nu går drevet i Göteborg. Och vill ni veta var Kent befinner sig så kan vi titta på en karta. Via GPS kan vi säga att han är alltså i där. Precis i Tollered. Och han befinner sig då på, ja, ni som bor i närheten vet och har hund. Ni har väl säkert rastat hunden där någonstans med era bajspåsar i högsta hugg. Ja, vi ska fortsätta veckan med nya moderna danser från Gustav och Stefan. Det är dags att dra en dusch och kör lite kokkaffe à la Kent. Klara färdiga kör. Klockan är nu 18 minuter över 8 och vi är tvungna att rocka. Kör! Ken skulle vara här, men som det ser ut nu så är han inte här. Han är helt borta. Ska vi våga smyga upp där? Efter att Kent har fått morgonrapporten åker han till Crazy Feed för att leta spår. Ja, här står jag och försöker smälta in i stadsbilden i väntan på att vår taxi som dyker upp nu. Nu sitter vi i en taxi här på väg mot Kävlinge. Och vi har fått Lunds taxibolag att skicka ett fax till Span och säga att vi har åkt till Sjöbo. Ja. Det väger vettigt. Sjöbo. Visst inte. Hej. På nästa. Samtidigt som spårhunden åker mot Sjöbo smiter Gustav och Stefan iväg och första anhalten blir Teckomatorp. Och det luktar bajs här. Därefter åker de vidare mot Eslöv och Hör för att slutligen hamna i Hässleholm där de tänker förbereda dagens uppdrag. Åh, vad tråkigt. Ja, vi har varit på väg mot Sjöbo men tydligen åkt på en blåsning. En taxichaufför har lurat oss. Sa de skulle åka vidare till Ystad. Men därför sa han sig, för där har de redan varit en gång. Ja, nu sitter vi här nu i
Manhattan i Hässleholm. Klockan är 2:55 och det ser lite mörkt ut, men det börjar ljusna lite. Jag var lite sur här förut, fan var så hungrig. Det är lite klubbar som det är, så att då ljusnar det lite. Då blir det lite roligare att leva lite. Där kommer det bra tips från Joakim, heter han, som har gått till span. Det sägs att de har fått till Hässleholm och vi tror på killen. Berätta, vad hände? Det kom in 2 snubbar som sökte igen. För hur länge sedan? Det är 2 minuter sedan. Tack. Ha en grej, Stefan. Ja. Hoppas ni är klara en längre. Tack. Tack. Ja. Jag vet inte om någon såg oss där. Det var inte direkt osynligt. Jätte. Jag har skaffat fram Pulp Fiction så vi ska kunna sätta oss och ta ut lite sköna danssteg. Vi har fått lite hjälp. 2 ungdomar här i Hässleholm ska ta oss in till stadens centrum där vår rymmare kan vara. Jag ska säga att vi rådar vidare. Det här ser bra ut. Tummen upp. Kommer Kent så ska jag rycka honom i skägget. Vi har filmat dem. Oj. Jo, nu är klockan 17:06 kan ni se, så då. Och vi har precis låst Kent på. Gustav och Stefan tar tåget till Helsingborg för att utföra dagens uppdrag. Välkommen till danshuset, mina vänner. Ni går in. Här sitter folk. Hej. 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 Mats. Hej, god dag. Hej, hej. Stefan. Skönt. Nu har vi 20 minuter på oss att fixa ett hotellrum. Hej. Hej, hej. Kent Larsen. Mm. Finns han här i krokarna? Kent Larsen. Jo, du finns här. Kent har 311, vi bor alltså på samma våning. Nu kan inte vi operera idag för att vi måste ligga vara inne och låsa vår dörr om 2 minuter. Men ni kan fethaja att vi går upp 4:45 imorgon och är färdiga 6. Då jävlar, det är äventyr. Kan jag haja att det är spännande här vad det rör sig i hissen när jag måste in på. Tänkte lägga en liten lapp på handtaget. För att se om man rör sig. Om vi är först ut. Den där lappen borde trilla ner ifall han går ut. Tjena, klockan är 5:45. Det är rock and roll. Det är tisdag morgon. Eller ska jag säga måndag natt? Vad i helvete, Stefan. De är bara 3 meter från oss. Där borta är Kents rum. Där har jag tänkt kika ut korridoren. För att se om det rör sig någonting. Här är ett farligt moment. Okej, vad vi ser nu. Där har vi alltså kommit. Där bor Kent. Vi kan se att de små lapparna ändå på handtagen ligger kvar. De har alltså inte rör sig. Vi är alltså steget före. Nu gäller det att rotta hårt. Jag vet inte, för att det här är en plan som heter duga. Vad ska vi göra, Stefan? Ja, vi ska ta och skära ut den här så att vi kan få en liten fin skylt. Vi ska skriva någonting smädligt. Perfekt, perfekt. Kenten sitter i frukostmatsalen. Han sitter i frukostmatsalen. Han sa din kollega. Okej, hur kommer jag upp utan att bli sedd? Nu jävlar börjar hända. Nu, ja, det är väldigt spännande här. Alltså,
Klockan är nu 6:30 och Kent sitter i frukostmatsalen och vi ska in och gömma oss i hans rum. Portén här är precis på väg att hämta huvudnyckeln. Här kommer han. Precis slut och kameran började låta så inåt helvete. Direkt efter det, vad hände? Jo, Kent lägger av en riktig norrländsk brakskit. Sånt som inte kom med. Det är sånt som händer, vet du? Ja, det är tekniken alltså. Ja, tekniken. Tekniken ballar ut. Vilken jävla är svårt att hålla sig med. Fan alltså, det är på riktigt det. Det var lång också, den gick på en halv minut. Ja, det var alltså så här att Kent kom in i rummet och gör det som man gör efter frukosten på ett hotell och man tror att man är ensam. Det var en liten lufttryckskoll där, 10 sekunder. Det så kallade Lycksele-släppet. Ja, Göran? Ja, Martin? Har du fått mycket tips där uppe? Vi har fått otroligt mycket tips i Göteborg. Ja, jag ser det på lapparna där. Kom nu, vi ska kolla med Göteborg här, förstår du. Ja, okej. Vi kollar med Kent. Kent, hur går det för dig? Hör du, vi har avverkat ett antal platser, en del kiosker, än så länge tomma. Jag ser inga hundar heller, för vi måste ha ut fågelhundarna på de där tupparna. Ja, vad de tips ni har, Göran, åt vilket håll går det så att det säga? Det är väldigt mycket i city. Vi har, och det är då framförallt Liseberg, Nya Ullevi. Vi har även kollat av tips där vi då har kört ifrån Tollered. Och nu är vi på väg upp den här vägen. Ja, du ser ju vart han är, kör här nu. Han kör upp för att kolla ett område efter vattnet. Ja. Och vi ska sen ner till Kortedala. Jaha. Men Kent håller sig enligt er tuppplan. Ja, inte riktigt. Men du vet, vi har ju vattnet här, va? Och det är ju, vi har ju Älvsbron som vi måste korsa, va? Så att det här... Vad håller du på med egentligen, Kent? Ska jag köra enligt tuppen? Har du dragit till skogen igen? Här kan vi alltså märka lite schism i spaningsenheten, men det gör ingenting därför att vi ska gå och titta lite telefonkiosken hos Gustav och Stefan. Någonstans i Göteborg, grabbar. Fruktar ni Kent eller vad händer? Nej, det är lugnt. Ja. Det är massa spindlar här inne. Det tillhör årstiden, det får ni försöka leva med. Och medan ni står där med era spindelvänner så ska Göran och jag ta oss från Göteborg till Norrköping och där talar med Hasse Andersson. Hej Hasse. Hejsan. Bättre kontakt nu, hur går det för dig? Ja, det går ganska bra. Vi står utanför Grand Hotel. Ja just det, där är du. Vi står utanför Grand Hotel i Gamla stan här i Norrköping. Och här sitter folk och har det mysigt. Och jag tänkte fråga några grabbar här om de har sett till tjejerna. Hejsan, jag heter Hasse och jag är på jakt efter två tjejer, Petra och Julia, med långt rött hår och svarta ryggsäckar. Har ni sett dem? Nej, tyvärr. Vi har inte sett någonting. Inte du heller? Nej. De brukar stå och häcka telefonkiosker sådär på fredagkvällen. Ni är absolut säkra? Ja, vi är inte så mycket i telefonkioskerna. Hasse? Vi är här. Nej. Hasse Andersson, jag tror att du ska höja tempot lite. Det är bara 33 minuter kvar. Om du ska intervjua alla Norrköping får du problem, tror jag. Ja, visst. Men du vet, jag måste ju prata med dem. Men det är ju det. De flesta människorna använder mobiltelefoner nu. Telefonkioskerna är längre. Vi ger oss av och spånar vidare.
göra någonting att tillägga där? Ja, det måste åka mot centralstation. Vi har fått, han ligger ju helt rätt. Vi har fått en hel del tips. Men tänk på att det ska kännas bra, att du trivs, att du vet, gör avkall på effektiviteten. Men du kan väl åtminstone gasa när du sitter i bilen. Vi har kollat av tips i, vad heter det, Hageby. Ja. Och vi har fått mycket tips, bland annat i Himmelstadslundsområdet. Vi har fått en del tips här ute på Lindö också, va? Ja, nu börjar det se ut som en glatt ansikte. Får vi nu fortsätta vår färdväg så här så kommer vi i lugn och ro. Så kommer det att bli väldigt bra där. Vi går till den lokala Östgöta typen där hos tjejerna och tittar om det kan se någon rädsla i ögonen på dem. Nej, bara enkel vanlig glädje. Ja, Göran, fortsätt spaningen. Tjejerna står där och ser glada ut och jag ska be att få förklara vilken resväg tjejerna valde. De har alltså tagit sig enligt den här lilla, vad vi kallar för ekonomimodellen. Det har inte varit så stora transporter. En del kanske tycker att det är fikt, jag tycker att det är rätt begåvat. Från Stockholm, Uppsala, Sala, Avesta, Hedemora, Björbo, Jalle och Hevis hemort. Och sen tagit sig ner till Norrköping den här vägen. När det gäller deras uppdrag under veckan så gäller det att arrangera ett litet bowlingparti mellan ortens lokala bowlinglag och en yrkesgrupp iförd sin uniform. Det är uppdraget som de ska utföra. Men deras rymning startar på ett sätt som jag tror Göran får väldigt svårt att förklara följderna med. Titta får ni se. Göran Bergström. Nej du, vi går upp och sätter oss här så vi ser att vi sitter precis utanför dörren. Välkommen hem! Nej, men bra! Snack, hur är det? Åh, fint! Vi ska bara köpa en. Vilken kupp! Hur vågar ni? Rart till Lejongoppe. Aj, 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 aj. Hej då. Hej då. Om jag skulle hyra den här bilen, vad kan jag få tag i dig? Har du något visitkort eller? Du får ringa till Fredrik. Vad fick han för planer nu? Ja. Julia för första gången i en limousin med Lena som kör. Vart skulle vi bli släppta? I Märsta. I Märsta. Petra och Julia har bara känt varandra i drygt ett år, men de har redan blivit ett sammansvetsat par. Petra är den eftertänksamma av de två. Julia står för snacket och de har en sak gemensamt. De älskar karar. Tjena, jag håller på att raka mig. Du, kom in. Du. Nej. Det är inte så. Det är inte så. Jag har försökt att göra allt, men tänk dig själv. Två schyssta, snygga brudar. De satt här i trappen. Jag garanterar att du ska göra likadant. Jag skulle aldrig göra så. Jag tänker på mitt team. Jo, men faktiskt. Jag låter mig inte förledas i synd. Jag säger sådär, hej kompis, hoppas du har sovit bättre än vi. Man kan ju inte tro att Göran är över 40 när han sätter igång. Den här tjejen från Frejs Hyrverk, jag snackar med henne. Hon heter Lena, 0708 309. Har du ringt henne? Petra och Julia åker limousin till Märsta samtidigt som Hasse finns kvar i Stockholm. Ja, yeah, brödboden i Märsta. Frukostdags. Och så vill jag ha en sån där yoghurt som vi har där. Nam, nam. Ha det bra, Lena. Hör av dig, hej. Hon säger att hon släppte dem på Södra station, men jag tvivlar på det. För hon ville att jag skulle åka söderut, det förstod jag, men jag tror att det är en blåsning. Alltså, hvis vi pratar med spaningsledningen så kollar vi upp tipset mot Uppsala, jag tror mer på dig. Det. Det är barnens dag idag. Wow. Nu står vi på en Statoil-mack i
i Märsta. Vi har fått ett hett tips att de har varit synliga utanför en brödbutik, brödboden i Märsta centrum. Vill ni ha en chokladkaka, tjejer? Ja. Ja, då ska vi säga, vi gillar inte smålhundar. Vi gillar inte smålhundar. Vi tycker smålhundar är dumma. Spårhunden är framme i Märsta och nu hettar det till. De är på väg mot Märsta station. De har lämnat här. Du, förstår hur många gånger Hassan filmar oss idag? Ja. Nej, han är inte här. Han är sträng. Alltså, han vänster, kan vi gå här? Petra, vart ska vi? Vart ska vi? Vad ska vi göra där? Vi ska åka till Uppsala och göra uppdrag. Vi är helt färdiga med Märsta nu alltså. Har du med dem bägge två? Nej, inte bägge. Nu är det. Ja, bra. Vi har dem. Jag visste det. Vi kommer just nu in på Uppsala tågstation. Vi vet att Hasse är någonstans här. Hasse Andersson, vår spårhund alltså, som ska smygfilma oss. Och vi är tacksamma för alla tips som kommer in, vart han kan befinna sig. För vi gömmer oss i loket och kommer inte våga kliva ut förrän vi vet ungefär vart han är. Tack alla ni som hjälper oss på rymmen. Ha en bra dag. Hej. Nu ska vi ha en liten egotripp. Jag tittar in i fönster. Utanför så snarar det. Kom får du se. Och det finns inte en. Nej, inte en enda människa. Hitta vad vi än försöker hitta på. Det snurrar lika mycket ändå. Jag kvittar vad vi än försöker hitta på. Vart går vi då? Fyrishov. Ja. Bobla lite grann. Du, hade vi ont i fötterna innan så får vi ont i röven efter det här. Vi är framme. Bowlingmatchen spelas mellan Scandi budfirma och Strandbergs bowlingklubb i Uppsala. Skulle du vilja ringa till det telefonnumret om de dyker upp här och beställer biljetter? Eller de tigger säkert biljetter. Men en stor applåd för alla som har kommit hit och ställt upp och hjälpt till. Ole Doredoff, Tinkelanekoff, Sala vart det. Okej. Imorgon bitti blir Sala. Jag måste nästan säga att det här beteendet hos spaningsledningens högsta höns har ju, alltså det kräver ju en förklaring. Göran Bergström. Ja, vem, tjena Martin. Kom och titta här. Vem behöver fiender med såna vänner? Ja, men strunta det här. Här har nu. Vi kartan. Om två tjejer ringer på dörren. Ja. Är du bara, du släpper in dem och låter dem vara där bara för att de säger att man kan inte tro att han är över 40? Nej, det är så här att polisen i mig kom fram, va? Vi kör ju mycket med det här med kvinnor. Du kallar honom vad du vill. Nej, men det är så här, man måste ju, förstår du? Nej, men man måste ju skydda och hjälpa sig med detta, eller hur? Ja. Och jag försökte trötta ut dem så mycket jag kunde, va? Och den saken är klar att de sov hemma hos mig, men jag sjöng vaggvisor så att de inte kunde sova på hela natten. Och den, ja, jag lovade Martin, du skulle ha varit med. Nej, lovar jag att jag inte skulle ha varit. Och framförallt, jag försökte ju givetvis lista ut vad de skulle göra. För så länge de var hos mig så visste vi ju vart de var. Det här gjorde Göran Bergström i 9 timmar utan att lyckas. Resten av tjejerna, jo, det vill jag påstå. Tjejernas resten av veckan utan Göran Bergström såg ut så här. Söndag morgon. På brandstationen i Uppsala. Så jag tror att han kommer vara här typ på en kvart. Och då kommer han parkera bilen förhoppningsvis här. Där. Ja, vi väntar en timme till och sen så sticker vi till Uppsala. Så vi får väl bara sitta upp och kolla ner. Hoppas att Hasse dyker upp. Nu har du en timme på dig, Hasse. Go. Klockan är 5:12. Hasse vågade alltså inte komma hit.
Faktiskt. Ja, jag behöver alltid tjejer och stödvakt efter mig. Du behöver det? Ja. Ja, du ser. Mm. Och jag tror, hade de visst att detta fanns, så tror jag att de hade varit här och spelat. För då kunde de valt ut någon av personalen, för de ska spela mot någon som är uniformerade, förstår du? Hej då, Uppsala! Petra och Julia lämnar Uppsala med taxi och åker mot Sala. Hej då, Christer. Tack för hjälpen. Tack. Petra gör sig redo för att coacha ambulanslaget som har kommit hit. Vi är vackra, vi är bäst. Vi är de som snackar mest. Sala, Sala, Sala. Så var det dags för dagens match. Sala ambulanskår mot bowlingklubben Norden. Kom igen nu! Det har vi inte. Hej då! Det är klart. Och nu ska ni få en överraskning. Vi ska nämligen in och ha gymnastik för 300-400 människor. Vi gillar inte spårhundar. Speciellt inte Hasse. Så regnar det. Nu är det synd om mig. Ja, nu sitter vi här och äter. Vi har på oss de här kläderna bara för att vi har slängt in våra kläder i tvätten. Så imorgon har vi rena kläder. Gud, det här var jättegott. Smaklig måltid. Ja, tack. Medan Hasse ut och åker i regnet kan vi konstatera att vi har det väldigt bra här på akuten. Ambulansen har vi till 20 minuter kvar, Göran. Det börjar bråska lite. Det börjar bråska. Vi börjar hos Hasse då. Hur går det för dig, Hasse? Vi har precis varit på Himmelstalundsbadet och vi är på väg. Vi har fått ett tips att det skulle kunna vara centralstationen, ja. Så vi är på väg in till centrum igen. Oerhört mycket tips där. Ja. Hur många telefonkiosker finns det, Göran? I hela Norrköping. Jag har inte fått reda på det. Ungefär 40 då. Hur många telefonkiosker har du kollat av, Hasse, på ett ungefär? Ja, det vet jag inte. Kanske en 6-7-8 någonting. 6-7-8 telefonkiosker. Det är 35 kvar att välja på. Det är bara 20 minuter. Men det är viktigt. Mår du bra, Hasse? Ja, mår bra. Känns det fint? Jag har inte hämtat mig efter Görans veken nu. Alltså. Nej, det kan jag säga mig en gång. Vi har tagit upp det med Göran. Jag tycker att det ska göras en intern utredning på dig faktiskt. Det kommer att bli en intern utredning, det kan jag lova. Använd din intuition så går det här bra. Vi lämnar Norrköping och går ner till Göteborg och Kent Larsen. Hur har vi det där då, Kent? Du står still där, Kent. Hur går det för dig? Hörde du, det är inga vidare spårsnö i Göteborg. Nej. Nej, och jag ser inga hundar. Har de inga hundar i Göteborg? Ja då, men de är på Brukshundsklubbs möte i någon annanstans, de tror jag. De ska stämma möte på kioskarna ikväll. Ja. Så vi får in tipsen. Kent som alltså är på rasande jakt efter hundägare som och sen på så sätt kunna hitta i tuppmetoden. Men du, vi måste ha in kartan på Göteborg. Ja, där har vi den. Där ja. Nu ser vi. Vi är på väg hur att kolla av cityområdet. Ja. Och sen ska vi framförallt kolla ut av Ullevi och Liseberg. Där har vi fått oerhört mycket tips. Du ser ju här vad mycket telefonkiosker det finns. Ja. Hela heden här va? Ja. Om du nu, men du vet, Kent är ju ingen stadsmänniska, så hittar du bara ut till nya Ullevi eller är det gamla Ullevi och framförallt Liseberg, så har du 10 telefonkiosker där. Ja, Kent är alltså på väg till Ullevi och vi går vidare upp och tar emot fler tips. Vill ni ringa, fortsätta ringa, så är alltså telefonnumret 08 640 14 00. 640 14 00.
Och så vet vi att vi har en riskbonus. Utför man ett attentat mot spårhunden så vinner man 10 000 kronor. Det är bara ett par som kan göra det varje vecka. 10 000 kronor som man behåller oavsett hur det går, om man åker fast eller inte. Utför man uppdraget, det här attentatet då, på lördag, söndag eller måndag, så innebär ju det här också ett litet depåstopp för spårhunden under den mest intensiva delen av jakten. Och jag tror att ni kan gissa vilka det är som har vunnit den här veckan. Dramatik, nu blåser vi kantruktion. Värdiga vinnare av veckans riskbonus, Gustav och Stefan, för den vågade kuppen mot Kent på hans hotellrum i Helsingborg. 2 timmars väntan under sängen betalar sig bra. Ja, det blev alltså Kent som blev utsatt för attentatet. Och Kent, det här innebär att du måste ta dig till en öppen bensinstation med omedelbar verkan. Jämmeligen också. Jämmeligen också. Så kan det gå om man släpper väder i offentlig miljö, ska du säga. Ja. Hårt mot hårt, sa kärringen och vände ärslet mot vinden. Ja, vi ska ge oss iväg till de andra och titta lite där. Därför att det är dags att ta ett litet stopp. Vi ska överhuvudtaget stanna klockorna. Och det här innebär att Hasse Andersson, Hasse... Är Hasse där? Jag är här. Du får köra in till vägkanten och stanna. Till skillnad från Kent som kör direkt till bensinstationen. Mm. Och vi ska stanna klockorna därför att vi ska ha en paus under tiden här. Och vi stannar. Har du stannat, Hasse? Jag står stilla. Hasse står stilla och då stannar vi klockorna där. Allt enligt reglerna. Så vi är tillbaka här om en liten stund. Och det är då ni kommer få se om Gustav och Stefan kommer att få vara ute mer än de 2 veckor de har varit ute nu. Om Petra och Julia kommer att klara sig sin första vecka. Allt det här får sin upplösning när vi kommer tillbaka från på rummen. Välkomna då. Det är lite stund bara. Kvar en liten stund kvar när hela upplösningen kommer, så vi drar igång klockorna med en gång och det gör vi där. Klockorna är igång för spårhundarna och för rymmarna och vi ska ge oss direkt till den bensinstation där Kent Larsen står beredd med bilen. Kent? Ja? Du blev ju filmad i smyg på hotellrummet. Ja. Och det innebar att du blev ertappad med att, du ska kolla lufttrycket på bilen också. Ja. Och du kollar lufttrycket i alla 4 däckar och fyller på där det är behövligt. Och vi vill se instruktionsbok eller på insidan av tanklocket kanske det står. Men det måste vara rätt lufttryck. Börja nu. Ja. Där. Du har alltså väldigt kort om tid på dig nu. Nu ska Vildmarks Ville slå till här. Var finns luften? Var finns luften? Ja, det är du kanske inte rätt man har frågat, men ändå. Hämta luften! Det finns olika sorts luft. Göran, kom igen. Göran Bergström. Ja. Det är bara 12 minuter kvar nere i Göteborg. Och vi tar och beger oss till Hasse Andersson. Vi lämnar Norrköping. Hasse Andersson där. 15-16 minuter kvar i Norrköping. Ja. Hasse. Ja. Det är så här, va? Ja. Att oavsett vad du gör nu, va? Nu får du inte softa. Har det mysigt. Nu har vi ett tips. Gasen i botten. Allting pekar på att de åk mot Lindö. Vi är på väg mot Lindö alltså. Det är slutmyst. Det var det redan i lördags morse när jag var hemma hos dig. Vi kan alltså se här på kartan att Hasse befinner sig då inne i centrum här. Och tipset är att det är här ute i Lindö som tjejerna har ställt sig. Den här, hur långt är det då, Göran? Det här är 5,7. Det är så. Jag mäter på måfå längs vägen sådär. Det är alltså ungefär 4,5-5 kilometer. Ja, det är det. Men det är ingen trafik nu, va? Du har ingen trafik. Nej, det är ganska lugnt. Ja. Det är bara vi har en svans av bilar efter oss. Ja, men hetsa på lite nu. Ja, men de ska väl inte hindra dig då som är bakom. Du ska inte backa dit. Nej. Men du. Man får vara lite försiktig så man inte bromsar in för helt. Det kommer in flera tips här som säger att det ska finnas någonting som heter mot Abborreberg. Ja. Lindö mot Abborreberg. Och det ska vara någon typ, någon... Om det är någon småbåtshamn eller någon vid någon gatukök eller... Ja. Där bor urinnevånarna, aboriginerna. Det har jag. Aboriginerna bor där. Ja. Ja. Vi lämnar Norrköping och går tillbaka till Göteborg för att se hur det går på bensinstationen där. Det är på 2,5. Nej! Det var riktigt det. Nu har Kent slagit delen. Nu går det undan. Lappjåka!
Kent! Hjälp mig nu! Rösta av och titta, pojkar! Kent! Ring. Lyssna nu! Lyssna nu, Kent! Hör du dåligt? Sätt på hörlurarna. Har du hörlurarna på dig, Kent? Okej, vi kör. Ja, jag är klar. Ja, bra. Jag är klar för länge sedan. Vi kan åka. Grabbarna. Kom igen nu. Ja, det är så här att... Jag har klarsignal. Kent, det är så här va. Grabbarna försöker att lura ut dig i skogen. Hallå, jag hör grabbarna försöker att lura ut dig i skogen. Nu hör jag. Ja, men lyssna då! Det är klart, nu hör jag. Grabbarna försöker att lura ut dig. Det är klart, vi kör. De försöker att lura ut dig i skogen, säger jag. Ut i skogen? Nej, vi ska inte ut i skogen inte. Det är ingen klassiska skogen. Du ska hålla dig i centrum. Ja, vi gör det. Centrala delarna. Kom av Ullevi, nya av Liseberg. Eller gamla, nya Ullevi, Liseberg. Ja, vi gör det. Vi åker. Gasa. Bra, Jara, vi sticker. Ja. Det här är... Idag. Det här är som att höra italienska krigshjältar diskutera. Alltså, de finns inte i registret. Är ni från Lycksele båda två och talar ändå helt olika språk? Det är lite märkligt. Ja, då lämnar vi där och så ska vi fortsätta jakten där uppe. Vi kan väl ta en liten snabb titt där hos grabbarna i Göteborgsdistriktet, Gustav och Stefan. Det är lite rörigt på spaningsfronten. Det talar till er fördel nu när det bara är 9 minuter kvar. Det är skönt. Ja, ni verkar inte helt obekväma med den situationen som Göran och Kent har hamnat i här. Grabbarna har ju varit ute nu sin andra vecka och då vet ni, då är prissumman per dag fördubblad. Det står 10 000 kronor på spel varje dag om uppdraget utförs och om man inte blir filmad. Så här mycket har de fått ihop. Jo, what's up? Vilken jävla väg. Lördag. Trots en seg start lyckas Gustav och Stefan hålla sig undan Kent. Uppdraget görs på Stadsteatern i Lund tillsammans med dansgruppen Fashing Dolls. Grabbarna kammar hem veckans första dagsvinst på 10 000 kronor. Det är bara att ta fram wah-wah-gitarren och disten. Söndag. Kent lurpassar vid centralstationen i Hässleholm och belöningen låter inte vänta på sig. Stefan och Gustav tar sig ovetande till Helsingborg där de uppträder på nattklubben Harris med dansscenen ur filmen Pulp Fiction. Snyggt jobbat, men inga pengar. Där borta är Kent. Måndag. Stefan och Gustav kliver upp i otan och lyckas få till veckans riskbonus. Sent på kvällen dansas det Dirty Dancing på Hotell Statt i Växjö. Raffigt och 20 000 kronor. Tisdag kväll i Jönköping. Hejsan, jag kommer från programmen och undrar om jag skulle kunna få en gratis Coca-Cola. Kan inte ni bura in? Gustav och Stefan tar stora risker när de raggar publik till kvällens dansuppvisning. Och Kent missar inte en sittande fågel. Nöjeskompaniet i Jönköping. Diskodans ur Saturday Night Fever. Gurkan och Steve är John Travolta och John Travolta. Det smärtar oss djupt, men det blir inga pengar. Onsdag. Spårhunden får till en smygfilmning i Jönköping redan innan Gustav och Stefan har lämnat hotellet. Lyckligt ovetande åker rymmarna till Halmstad och uppträder med en dansscen i filmen Mask. Sorry killar, inga pengar. Torsdag, Gustav och Stefan kliver rakt i fällan på busstorget i Halmstad. De klaras inte idag heller. Framme i Borås slår killarna till med ännu en Travolta-klassiker ur filmen Grease. Det blir inga pengar, men sensationellt bra jobbat med uppdragen. Lika bra spanat av Kent. Veckan ger totalt 30 000 kronor. Bra arbetat, inte så ävna dansare de här grabbarna faktiskt. Tjejerna skulle ordna en bowlingturnering och de ute sin första vecka, alltså 5 000 kronor per dag på spel. Då
lördagen. Petra och Julia startar veckan med att åka till Märsta och spårhunden ligger hack i häl. Nu ska vi ta dem. Ovetande om att de har blivit smygfilmade arrangerar rymarna veckans första bowlingtävling i Uppsala. Snyggt jobbat, men inga pengar. Söndag, spårhunden har tappat spåret och chansar på att rymarna åkt till Västerås. Samtidigt skrider Petra och Julia till verket i Sala. Men vad är det som händer egentligen? Yrkesuniformerna ska behållas på, i alla fall under tävlingen. Det blir inga pengar. Nu skramlar det. Måndag, Petra och Julia åker till Avesta och förskansar sig i den lokala bowlinghallen där uppdraget också utförs. Ja, det verkar ju inte så muntert längre. Hasse är ack så nära, men tålamodet tryter och han missar tjejernas utbrytning. Klirr i kassan. Tisdag, rymarna gör sitt uppdrag i Hedemora och söker sig en skydd hos en gammal bekant. Hasse är helt rätt ute men misslyckas med att få tjejerna i bild. Heavy slår på stort och bjuder på middag. Makaroner med köttbullar och korv samt chips till efterrätt. Än en gång, klirr i kassan. Onsdag, Petra och Julia tar sig till Örebro där de ordnar match mellan byggnadsjobbare och en pensionärsklubb. På kvällen ligger rymarna och trycker och trots att spårhunden spanar blir det ingen napp. Deras band. Ännu en dagsvinst på 5000 kronor. Let's go to the bowlinghall. Torsdag. Nu har Petra och Julia barrikaderat sig på Kumla bowlinghall. Men spårhunden har total koll på läget och nu ska Hasse fram till varje pris. Tyvärr tjejer, inga pengar, men summa summarum 15 000 kronor i kassan. Nu är det väldigt nära, nu är det väldigt nära Göteborg kassa. Det är bara främst, Göran. Något ostrukturerat senast. Ja, men vad ska man... Ja, det är lite tekniska problem. Normalt sett så är jag väldigt lugn. Där har vi alltså Kent på språng utanför Lisebergs ingång. Har du sett rymmarna? Är det ingen som har sett dem? Och jag tyckte att du var ostrukturerad. Var är de? Ingen som vet. Vet de ingenting i Göteborg? Håll inte reda på rymmarna här. Nej, det är, den är helt klart det. Då tittar vi... Det är ju telefonkiosken du ska leta efter. Var är de då? Men det är väl centrum, kan? Får ni kolla över centrum? Ja, Kent. Var är de då? Det måste ju fråga efter telefonkioskerna. Nej, här är vi inte, säger jag också. Vi lämnar Kent i Göteborg och går till Hasse Andersson i Norrköping och ser lite hur det går där då. Du har alltså 6:55 kvar på dig där och tjejerna, vilket håll går tipsen, Göran? Allting pekar emot Abborrebergs friluftsområde. Det ska finnas gatukök, ligger alldeles vid Bråviken. Det finns till och med en, jag vet inte om det är någon kiosk, men det ska till och med finnas ett vandrarhem. Så det kan ju inte vara någonting annat. Du har ju också en telefonkiosk där. Ja, men, i Lindöområdet. Lindö, men du ska åka mot Abborreberg. Ja. Abborreberg ligger ju här. Vi får väl se via GPSen när vi kan följa Hasse. Han åker åt rätt håll. Hasse har vänt. Det är på gång. Då har vi tillbaka 6 minuter kvar där för Hasse. Du ser lugn ut fortfarande, Hasse. Ja, jag är ganska lugn. Här är så många människor som springer över vägen så jag får försöka inte maja ner dem. Ja, det ser lite illa ut. Ja. Du har 6 minuter på dig nu. Då går vi tillbaka. Jag är absolut säker på att vi är på rätt håll. Vi lämnar Abborreberget där och går tillbaka till Göteborg igen. Där Kent springer omkring. Ja, det hörde jag inte då. Nu är du inne i bilen igen. Nu är jakten på gång där. 2 minuter kvar. Du har kollat Liseberg. Ja, vad ska vi? Har du kollat Liseberg? Jag vill kolla Liseberg. Har du kollat Ullevi? Ja, vi har gjort, ja. Finns ingen där. Nej, men då gör det så här att då åker du mot Fiskebäcken. Där har vi fått mycket tips. Och mot Fiskebäcken? Ja, men har du kollat av de övriga centrala delen? Det finns något torg där kring Heden och det där. Ja, just det. Har ni kollat av det? Ja, vi har kört förbi Heden den närmaste. Vi åkte förbi Ullevi den vägen upp, ja. Men ja. Vi såg ingenting. Men de kanske har... Där nere i Fiskebäcken har ni alltså fått tips också. Kvar. Nej, det är inte så mycket tid kvar. Kör mot Fiskebäck. Vi satsar på Fiskebäck. Okej, okay, 1:30 kvar. Om 30 sekunder kommer jag berätta den rätta telefonkiosken, var den är belägen. Kent, nu får du ha väldigt flyt här och du ska hinna få tag i grabbarna. Gustav och Stefan står där och ser rätt nöjda ut i sin kiosk. 15 sekunder kvar till rätt angivelse, Kent. Med lite flyt så kan du... Ja, jag hör. Kan du få rätt telefonkiosk och vara i närheten?
Hoppas det sitter. Jag hoppas det. Vi kör som allt vad vi törs. Då ska vi se hur många sekunder är kvar. Det är nu alltså... Det är bara 57 sekunder kvar, jag berättar. Grabbarna står i... De är i Fiskebäck! Långedrag! Långedrag GKSS, han Långedrags Marina. Som ni förstår av ljudet i telefonkiosken så är festandet redan igång. Det är paraplydrinkar här. Bästa Nej, men det är i alla fall det är armarnas drinkar. Vinner matchen. Det skulle jag säga. 15 sekunder kvar. Ni är inte i den divisionen än, skulle jag säga. 15 sekunder kvar innan er tuppmetod i Norrköping har slagit lite grann fel. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 30 000! Var lagom taxi ni? Kent, ja. Det är inte så lätt att slita emot 139 telefonkiosker. Då kan den bästa gå bet, kan jag säga. Du har, titta! Där sitter de och hjälper Kent lite sent kanske. Ja, tack så mycket för hjälpen. Du är inte all för nedslagen, hoppas jag. Inte det. Nej, det är bra. Då befinner vi oss i Norrköping. Vi har lämnat Göteborg och Hasse Andersson har nu 3 minuter på sig. 2 minuter innan jag berättar var den rätta telefonkiosken finns. Och där är vi alltså fortfarande på väg ut mot Lindö där, Göran. Eller vad är vi på väg där? Ja, vi måste ju ut emot någonting som heter Abborreberg. Det ska vara skyltat ett fritidsområde. Du har 2 telefonkiosker. Du ska ut lite grann emot vattnet. Och du ska följa skyltningen. Det finns ju både kiosker och det finns ju vandrarhem och en småbåtshamn. Ja. Ta reda på det nu då, Hans. Det är där tipsen går. Det är bara 2:25 kvar. Ja, men han tror det är allmänhetens åkning. Nej, jag tror nog att Hasse kör så nu, fort det någonsin går. Du har 2 minuter på dig nu. Tjejer. Vill du ta tjejerna så gör det. Ja, och tjejer... De är förmodligen där, jag hoppas det. Eller hur, tjejer? Visst är ni där? Visst är ni, Abborreberg? Nej, de förstår ingenting vad Göran pratar om. Och självklart kan man ju inte erkänna på vilken adress man befinner sig. Men allting tyder på. Nu ska vi följa Göran på kartan här lite här. Kan vi få ytterligare en större? Det kan bara vara någon minut därifrån. Ytterligare en större bil. Kliv ur bilen. Vi kliver närmare. Titta här, får du se. Kliv ur bilen, Hasse, om du har möjlighet. Va? Kliv ur bilen. Abborrebergsvägen och tipsen går alltså att nu är Hasse ute ur bilen. Det är 1:35 kvar, 30 sekunder kvar till... Snabbare på! Nu! Bort är de någonstans? Ja, det tycks vara folk där. Det är mycket folk. Ja. Titta. Nu är Hasse Andersson, nu har han fått upp farten här. Äntligen! Nu är det en indoeuropeisk folkvandring på gång här. 15 sekunder kvar och där är en massa människor som vill vara med i tv. Flytta på dem upp i listan. Nu ser vi... Nu är Hasse murbräckan. Va? Båstadsskräcken har kommit igång här. Han har sparat krafterna till där. Den behövs det 1 minut. Rätt adress är Abborreberg. Vid Abborrebergsvägens slut i Långtorp. Där ja! Men ska han hinna fram? Ja, han måste! Det är 46 sekunder kvar! Det vi ser här är alltså Hasses bil och inte Hasse. Vi har ingen GPS på själva Hasse. Spring, Hasse! Ge järnet! Ja, det är en telefonsökare. 30 sekunder! Hinner han fram? Titta telefon! Är han framme? Titta telefon! 22 sekunder! Gå fram då! Nu går några barn sönder, det kan jag ta dem. 15, 14, 13! Kom igen! Titta! Ska vi se då? Ja, men du är bara 7 sekunder kvar! Jag har dem! Ja, men han har dem! Han är framme! 2, 1, 0! Han fick dem. Är det fel telefonkiosk? Vad är det som... Vi har inga bilder! Är det fel telefonkiosk?
telefonkiosk! Nej, det är rätt. Han du fram i tid, Hasse? Hasse, kom du fram i tid? Ja, han tog dem. Vi har fått meddelande. Tävlingsledningen har sett på bilderna. Tjejerna har åkt fast. Gratulerar, Göran. Tack. Tack. Bra jobbat. Bra jobbat. Oj, oj, oj. Detta kommer att utredas. Den ännu officiella förklaringen är att Hasse hann fram i tid. Tjejerna har åkt fast. Tävlingsledningen. Ja då, titta, där har vi beviset. Där är han hann fram i tid. Hasse hann fram i tid. Vi trodde aldrig att det skulle gå så där. Vi får väl gratulera Hasse då. Hallå. Hallå Hasse. Här har vi. Det var inte stor marginal. Hör du vad jag säger Hasse? Julia. Hasse, något medtagen Andersson. Snälla, buttas inte! Akta så inte trampa ner de små barnen. Det är små barn! Det råder ett visst kaos i de här telefonkioskerna. Hasse, hör du mig nu? Telefonkiosken som jag har jagat hela veckan. Ja, det... Jag är så trött. Jag ska gå hem och sova en hel månad. Jag har aldrig i mitt liv att sätta min fot i en bowling. Jag är så trött. Ja. Himmel vad ni har rätt med min näs. Hasse, hur kommer det sig att kunde du inte öppna dörren till kiosken? Han hör inte vad vi säger. Jag är glad. Jag tror att vi lämnar Hasse och Petra och Julia där och gratulerar Hasse och tackar tjejerna så hemskt mycket för deras medverkan under den här veckan. Men jag kan meddela att det här innebär ju att vi ska skicka ut nya rymmarpar. Nya rymmarpar, grabbar. Tobbe och Tony. Ja. Välkomna. Tackar. Välkomna ut på fältet. Hur länge har ni suttit här? Många veckor? Två veckor. Hur länge har ni känt varandra? 15 år. Ja. Sådär. 15 två år. Genuina Stockholmskillar. Fannerligen. Hur gamla är ni? 22. Ja, men då kommer ni att ha lite krafter, för det kommer nog behövas i det här. Alltså, ni har förstått det. Ni har ju suttit och tittat lite här. Ja, vi har förstått det. Och att kanske inte bränna ut sig första veckan sådär. Det lär vi göra. Ingen fara. Ja. Eller... Har ni några speciella saker som ni är bra på? Kontaktnät och sådär? Kontaktnät har vi. Jag har ett bra kontaktnät runt i hela Sverige. Okej. Okay. Anna och Annette från Göteborg. Ni kommer att få sitta här nästa vecka också. Och får vi se om ni kommer ut då. Jag ska nu presentera det uppdrag som ni ska få. Ska vi ha något uppdrag här någonstans? Där kommer Christer med ryggsäckarna. Ni kan redan packa upp där. Det finns filmkamera. Det finns alltihopa. Det finns filmer. Det finns sådana här grejer som ni ska skicka in. Ert uppdrag under veckan, grabbar. Det är följande. Tobbe och Tony, ni ska varje dag utföra en skadedjurssanering iklädda adekvat skyddsutrustning. Utför jobbet under ledning av professionella auktoriserade skadedjurssanerare och utrota ett nytt djur varje dag. Inte en hel art alltså. Det ska ju inte vara så här att ni ska liksom kackelackorna söder om Säffle. Sån här. Nej då. Utan ni ska liksom göra, och vad som är skadedjur får ni väl avgöra själva. Gustav och Stefan, hör ni mig i kiosken där? Ja, de hör nog mig. Ni ska varje dag. Där var beviset för det. Festkommittén har sammanträde. Utföra en god gärning tillsammans med den lokala scoutföreningen iförda scoutuniformer. En bra scout ska kunna göra 10 knop i timmen. Det är hög tid att presentera de nya spårhundarna. Åtminstone en har mer med det här att göra än vad man kan tro, mina damer och herrar. Emma Sjöberg och Östern Warnebring. Östern Warnebring som har ett verkligt påbrå när det gäller spaningsarbete. Pappa var polis. Min bror var polis och min andra bror var spion. Ja, han var spion på FRA där, ja, kan du lyssna. Spion är på varandra. Ja, så du kommer nog klara det här alldeles utmärkt. Jag behöver inte göra någonting. Nej, Emma Sjöberg som har en svensk rekord i lämmar på något sätt så här. Långa ben, går fort. Går fort. Har SM mutat i Sveriges befolkning.
Min modellagentur Mikas har 10-årsjubileum 4 juni och har kommit över ett antal inbjudningar. Ni kommer få träffa Beiron Andersson eventuellt, Victoria Silverstedt, alla är där. Så ge mig tips för och film och att få tag i killarna, vilken jag ska jaga. Den utan man inte att leka med. Finns det tag. Så... Du gör väl så här, att du ska jaga grabbarna här, Emma. Och Östen, du får ge dig iväg ner till GKSS hamn och börja rotandet där i Göteborg. Jag gör det med glädje. Ja, Göteborg är en trevlig stad, så att ni får skaka hand här lite, lite snabbt och sådär. Skadedjur, jag vet inte. Puss och pinna när man har chansen, men ge dig iväg nu. Grabbar, rum. Lycka till nästa vecka. Jag åker med. Sådär. Grabbarna kommer nu att lämna studion för att ge sig ut i taxibilarna. Och vi plockar av de mikrofonerna, övertar de inga saker med sig. De ska alltså klara sig på 100 kronor per dag. Och det vi bjussar på i början med taxipengar är alltså 100 kronor. Jag får skynda på nu. Okej. Där är de iväg. Nu drar vi. Nu drar ni spårhundarna. Ge er iväg. Sådär. Lycka till. Sådär. Det är berättigat. Jävla heavy. Kom. Jättebråttom. Oj, vad bråttom. Sådär. Hur kändes det att vara i studion och se på det här? Jag blev nästan lika trött som i telefonkiosken. Inte lika. Ja, ni är alltid lika välkomna tillbaka. Kanske som spårhundar i framtiden. Vem vet? Jag tackar som fråga. Jag har drömt om det länge. Du har drömt om det länge. Ja. Ja, ni kan ju alla knep. Tack så hemskt mycket för er medverkan. Vår djupa innerliga tack. Och lycka till i framtiden. Allt vad ni ska göra. Ge er iväg. Ja, var ska vi tack åka så mycket. Då? Ja, men ut och spana. Ja. Vi måste ge oss iväg till lite Göteborg, Stefan och Gustav där inne. Stefan, grattis grabbar. Det var väl rättvist. Tackar, tackar! Ja, fästa inte för hårt nu, för ni ska alltså ut redan i Monbitti här. Och ni har en Östen Warnerbring efter er, och det är inte att leka med, kan jag få tala om. Festen fortsätter redan nästa fredag. Ni kommer att få se allting som händer då, som händer under veckan. Vi är tillbaka nästa fredag klockan 8 från på rymmen. Vill ni följa oss under veckan 0718 81000. Uppdateras 3 gånger per dag eller på vår hemsida. Tack så hemskt mycket för ikväll och hoppas att ni har haft en trevlig 1 maj. Hej då! Ja, regelboken säger att spårhunden har lyckats med sitt uppdrag om han eller hon hittar den rätta telefonkiosken. Åskådare kan inte stoppa spårhunden.